15 sekunder. Då är startbilen i rörelse. Det är klart för startlopp 8, V86, 5, V4, 1, V3, 1. Express-trappan startar inte nummer 13, Friller MP. Och vi har 100 meter till start. Markförlust innan bilen släppte för duon. 7 Arvides, så 5 Ready to Night. Snabba ut till ledningen. Nummer 3 listas Spartacus. Det är nummer 3 listas Spartacus som har tagit täten. Får utvändigt nummer 6 Mainio. Vi har galopp längre ner också för 9 Quantum Rock. Tre lista Spartacus är det som leder. 6 Mainio upp utvändigt och pressar för ledningen. Vi passerar 500 meter på 08,8. Hittar längre ner i tredje invändigt 2 Unit Brodde. Första är till andra spår 4 Herakles. Som 4 på innen 1 Fighting Yo. Där finns i andra spåret utvändigt 11 Sato. På gång då via tredje nummer 12 Galantis. Som landar först utvändigt. Då är det nummer 11 Sato som tar sats via tredje spår. Längre ner i tredje spår även nummer 15 Dortmund. 12 Galantis kör till mot ledaren. Vi passerar 1000 meter på 12,3. Och nu leder nummer 12 Galantis ut på slutrundan. Hängande sin tredje spår en bit ner 12 Dortmund. Där finns i tredje utvändigt 10 Brandsby's Jukebox, 5 Ready Tonight i fjärde utvändigt. Sedan längre ner på innen avslutar duon 8 Bubba Degato, 9 Quantum Rock som återkommer. Där finns även nummer 14 MT Mighty Winner. Ute på sista borta långsidan 12 Galantis leder, 4 Herakles finns snett utvändigt. Vi passerar 1500 meter på 12,9. 12 Galantis leder fältet in i slutsvängen. 4 Herakles finns snett utvändigt. I andra utvändigt nummer 11 Sato. Därefter nummer 10 Brandsby's Jukebox som är på gång. Långt ner försöker även nummer 9 Quantum Rock via spåren. Med grepp just nu där framme förledande nummer 12 Galantis. 12 Galantis med grepp när vi ska in för upplopp. Långt ut provar nummer 10 Brandsby's Jukebox. 12 Galantis med grepp 6 Mainio försöker via stretchen. 12 Galantis har dock fortsatt längden till godo för Tiny Moves Hood. 12 Galantis. Era nummer 15 Dortmund. Got me wanting you.
Då har vi resultatet klart ifrån lopp 8. Här segrar nummer 12, Galantis och Tyler Mifsud. Tvåa blev nummer 6, Mainio, Stefan Persson. Tre, nummer 9, Quantum Rock och Hanna Läderkorpi, Onusföljd 12-6-9. Galantis är uppfödd, ägd och tränad av Johan Lejon i Weberöd. Och Tyler Mifsud var det som körde till seger. Johan Lejon, du blev glad när du hörde att det var Nirvana. Ja, det är kanon. Är det din favoritmusik? Nej, men det var min första CD-skiva jag köpte i London faktiskt. När CD-skivorna, men nu finns inte de längre, men de har funnits. Det känns som att du har ett så stort musikintresse. Ja. Vilket är favoritbandet? Ja, min favoritartist är Prince. Och du har kanske en favorithäst just nu som heter Galantis. Jag har också ett svenskt band. Var det? Yes. Du, hur länge har du gått och väntat på att han ska vinna lopp? Nej, jag väntar aldrig. Det kommer någon gång, hoppas jag. Har det varit frustrerande att du inte har fått visa hans fulla kapacitet oftare då? Ja, jag fodrar ju ett hösselage som... Jag ville att det skulle vara 30 smältbart råprotein, men... Om tävlingshäst kan vi inte ha mycket mer än 30, och jag fick ingen analys på det, men det visade sig efter 4 månader att det var 80 smältbart råprotein, så det var för mjölkkor då. Och då sprang inga hästar. Grattis Retta. Tack så mycket. Och Tyler, tell us about the trip. Yeah, I couldn't do so much in the start, so and Johan normally wants me to give him a nice race. But when they slowed down so much, the inner feeling inside of me, I had to go out and try to get the lead. And it worked out. Tell us a little about Galantis. Yeah, he's a nice horse. This is the fourth time I got to drive him. In those four, I had won 2 times now. He's a talent, and I appreciate that Johan gives me the chance to drive him. Congrats. Thank you. Tyler Mifsud, Johan Lejon och Galantis.